Ja, goddagens. Då står vi här i Uddevalla med Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Och han har nyss hållit tal här och jag tänkte fråga honom lite här om bostadsbristen och hemlösheten. Hur ska vi få fart på bostadsbyggandet som är så många stort problem för många människor här i Sverige idag? Ja, vi gör en politik för att bygga 40 000 bostäder per år i 10 år. Minst hälften av dem ska vara hyreslägenheter. Vi kopplar stödet för nybyggnation till ett hyrestak. Man måste ha råd att bo i lägenheten också. Det finns ingen annan väg än att bygga bort bostadsbristen. Sen finns det andra saker som man kan lägga till. Att vi inte ska ombilda hyreslägenheter till bostadsrätter. Att man ska ingripa mot oseriös andrahandsuthyrning till exempel. Men för många människor så är det helt grundläggande att ha en bostad. Det är så man kan få ett arbete, det är så man kan få ordning på sin familj och mycket annat också. Så det är målet med vår politik. Ja. Det är väldigt jobbigt för många människor som saknar bostad eller som bara flyttar runt. Och jag själv har bott på 25 olika ställen på 7 år. Då. Hur ska man få tillbaka de svagaste människorna in i samhället på ett rätt sätt? Ja, det är ett samhällsansvar. Vi vill ha bostadsförmedlingar i hela Sverige. Vi vill att man ska ha en skyldighet för privata värdar att också ge lägenheter till dem. Och så måste vi fixa det tillsammans. Det finns ingen annan. Ja, tackar så jättemycket. Tack. Går du ta en bild också bara, eller?